23 Dennis undersöker funktionen x ska skriva funktionen f av x är lika med negativ 4x upphöjt till 2 och där med 5x subtraherar med 1. Han påstår att tangentens slutning är större för x är lika med 0 än för x är lika med 1. Undersök om han hade rätt och motivera ditt svar. Okej, ska vi titta först när f prim x först. Ska vi titta. Så negativ 8x och därmed 5. Det är vår f prim. Ska vi kunna titta på när det är f prim 0. När x är 0. Så har vi negativ 8x. 8 multiplicerar vi 0 och därmed 5. Då får vi 5. Alltså k-värde är 5 på den. Ska vi titta på andra då. F prim 1. Ser det ju. Så har vi negativ 8 multiplicerar med 1 och därmed 5. Så får vi negativ 3. Vad är frågan? Han påstår att tangentens slutning är större för x är lika med 0. Än för att x är lika med 1. Jo, det är sant. Därför att 5 är större än negativ 3.